kryper två över krön. Vänster två plus 100. Och vänster tre 150. Krön 80. Höger sex över litet krön 100. Och pass upp på vänster tre minus halv lång. Tre minus halv lång. Varningstriangel också. Till höger 5 minus över krön. Stein in här. 40 vänster 5, 40 höger 4, vänster 5, 60 och höger 4 minus halv lång ny för 2 plus sten inner här. Fulle böjar. Tillpass upp vänster 2 plus, sten inner trångt. Höger 2 minus och öppen vänster 1. 2 minus här och öppen vänster 1, sten inner. Femmas kurvor och öppen höger 1. 80. Öppen höger detta här. Och höger 2 plus och vänster 1. Hinder in i, oj, höger 4 nu för 2 plus då. 50, kort vänster 4. 60 och höger 3 i vägskäl. Och vänster 2 plus. Och höger 2 plus den in är 40 och vänster 5 minus 30 höger 3. 40 och höger 3 minus den in är 50 och vänster 3 minus sten in är nu för 2 plus med krön här då. Nu för 2 plus. Ja. 180. Höger 3 nu för 2 plus sten in är 100. Och höger 3 minus. Och 250 över flera spett. Och passa upp krön till vänster 1 i vägskäl lucka. Lucka här då. Etta. Höger 2 plus i vänster 2 över krönsten in här. Till höger 2 minus 80 och höger 3 plus. Till vänster 3 60 och 2 krön 50 och höger 2 minus. Till vänster 3 minus 80 och höger 4. Och vänster 3, 40, höger 4 över litet krön, 50, vänster 4 till höger 4 minus 40 och höger vänster 3 minus 60, krön till krön ner 60, vänster 5 och höger 3 minus sten inner. 3 minus sten inner då, 300. Höger 4 till vänster 4 över litet krön 100 krön 100 krön 40 och pass upp lyft 60 och vänster 6 över sprätt som har lyftet här. Vänster 2 plus halv lång 2 plus 80 litet krön till lyft 100 och vänster 5 60 halt och höger 4 plus 40 och höger 2 minus. Höger 2 minus. Start lugnt här nu då vinkarna är. Till vänster 3. Höger 4 minus. Till vänster 3 plus 40. Och krön till vänster 4 av sten innar. Och höger 5 är ny för 3. Mål. Ny för 3 här nu. Vänster 4 minus. Bra läst. Ja, jag kom av med det uppe i kurvan. Ja, lite. Lånade lite av ja, biten. Det blev lite så. Men ja, fan, det var det inte värre så. Då har du 1-1 då. Ja, precis. Precis. Var det inte värre så var det inte så farligt eller? Nej, faktiskt inte. Bara jag ska bara